Välkomna till en ny vlogg. Jag håller på och tar på mig tofflor. Och har ett paket här att öppna. Så, det är ju morgonrockstider nu, verkligen. Och snötider. Johan är ute och skottar. Klockan är kanske 7. Kan det vara så det? Ungefär. Jag slutade 4:30 idag, så har ändå hunnit vara hemma en liten stund. Ja. Och om 2 dagar ska jag till frisören, så att snart det här tåret borta. Så det känns inte bra längre. Utväxten är liksom... Ah, gud. Så. Och det är alltså en vinter, novell, advent... De här fanns ju även svart, som jag var lite sugen på, men så kände jag bara nej, alltså det passar nog kanske bättre med sån här lite rostig mässing hos oss. Jag har sett dem här i butik redan, så jag vet hur de ser ut. Alltså så stora, det är liksom man lägger in en ursäkt i dem. Så en sån hög. Det var 2 för 1 på deras skrivningsgrejer, så då passade jag på det. Båda storlekarna, så hade vi en kortare men bredare. Och jag tror att jag ska börja med att ställa dem här i trappan och se. Nu har vi inte den finaste trappan. Vi måste ju fixa till den också någon gång. Men det kanske kan bli fint ändå. Och så tror jag köpte precis blockljus. Jag har tränat ben igår, så jag har ganska mycket träningsverk. Åh, hej! Jag tänkte, nu tar jag det jag har här och det var inte så jättemycket, men jag tänkte att vi ska se mitt i natten nästan. Så tar jag knappar och sätter av det lilla band som, nej, aha, det kanske inte gick så bra. Kanske kan gå. Ska se, annars får jag väl hitta på något annat. Så här. Jag måste köpa fler ljus för, kolla. En alldeles för lång, jag hade bara 3 sådana där. Men så här tänkte jag. Man lägger fast rosetter. Jag vet inte hur man skulle ha knytit. Alltså det blir ganska, jag är inte bra på rosetter. Det är verkligen en svaghet jag alltid har haft. Så där kanske. Där. Och så måste jag köpa vita ljus. Jag väntar också på, jag beställde hem några gröna, mörkgröna från typ Ester och Erik eller ja, något sånt märke. Som jag tänker ha som till advent och tända, men det kan vara trevligt att tända ändå. Alltså hur fin var den inte här uppe på spisen? Bara det att bakgrunden inte är så fin just nu, men ja, här ligger det också med skräp. Ja, far. Men det där kan bli gulligt. Se om det är någon som låter mig smörja på lite tassalva. Köpte den här idag. Inte egentligen för att jag tycker att de behöver, men det är också så här, ja, men ifall att det behövs någon gång så är det bra om man kanske har tränat på det. Vi får se, antingen är den jättegod eller så kommer det inte gå alls. Oj. God morgon! Jag kollar på Elin Kero. Som loppis finnar på julmarknaden.
tänt ett ljus här. Mest för att jag inte ville liksom tända lampan. Jobbigt så här tidigt på morgonen. Tänt ett ljus är perfekt. Johan är sjuk så han är hemma nu och sover. Pixie sover. Grisarna sover. Alltså, nej. Nu är det någon som har vaknat. Vi ser om vi ser i trappen. Kom. Ja men hej. Vill du sova? Kan du bara sova om jag sover? Jag har precis rullat upp mitt hår här. Alltså ett stort tips och en produkt som jag måste köpa. Igen. Den går jag. Ta slut. Alltså den här. Wow, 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 wow. Men dränk era hår i den. Alltså det är... Den kommer ta slut fort, men sparar man på den så ger det ingenting. Nu, jag var ju till frisören i april tror jag senast. Eller det var som just innan vi skulle åka till Frankrike tror jag. Och mitt hår ser ändå väldigt glansigt ut. Och det är nog 100% tack vare bara den här. För att när jag körde ut den eller lite grann då har inte riktigt blivit så här. Så jättestort. Jag önskar en julklapp eller köp eller någonting. Det här finns en liten också att prova. Det kan man ju också göra först såklart. Men dränk ert hår igen. Ja, det var mitt lilla morgontips så här på en torsdag morgon. Och imorgon är jag ledig. Jag är ledig 3 dagar på rad. Så jag ska till frisören imorgon. Och det är typ det. Sen på kvällen ska vi nu göra pinsa igen som vi gjorde när Stina var här. Det var väldigt gott. Och tips, pensla kanterna med chiliolja, alltså så gott. Då får man lite hetta eller vad man ska säga. Okej, jag ska börja sminka mig, ta bort rullarna sen och sen åka till jobbet. Jag funderar på om jag ska ta med träningskläder, om jag ska träna ikväll, men jag vet inte. Vi får se, jag kanske tar med mig i alla fall. Vi hörs sen. Kväll på er. Alltså kolla här. Det här håret, det gjorde jag i morse. Jag tror jag pratade med när jag hade rullarna. Och det är fortfarande likadant. Och jag tror att det, alltså tack vare den där sprayen som jag visat. Tror du det blir copyright på din sångröst nu? Men det är kväll. Jag tror klockan börjar bli kanske 9 snart. Torsdag. Men min långhår börjar nu, okej, klockan är 8, eller om det inte är 8. Min långhår börjar nu, imorgon ska jag till frisören. Det var ju tråkigt nu när håret liksom är så bra. Men jag ska se vart det är lite. Jag tror jag måste rengöra linsen kanske. Så. Ja, vad skulle jag säga? Jag ska till frisören imorgon och sen på kvällen ska vi pinsa till middag och ha lite mysigt. Idag ska myset redan börja. Vi ska in med en julskinka i ugnen. Vi ska bara liksom lägga på senap. Vi har fått från jobbet sån här årets smak. Och då har hjärtat årets smak äpple. Jag hade jättegärna velat ha typ kanske någon starkare eller någonting. Jag vet att det brukar gilla när det är typ chili och sådär. Men ja, nu kör vi den vi har och så kanske den är jättegod. Vad vet jag. Så in med det liksom ugnen och sen äter jag på typ rostmacka. Framför typ någon serie, Börje eller den här en helt vanlig familj eller något sånt. Och glögg. Vi har ju fått någon glögg av mamma, vi har fått någon glögg av Stina tror jag. Vi har någon glögg från förra året, vi har någon annan glögg. Ja, vi har köpt någon egen glögg. Oj. Men då var vi på Ica nu för att köpa den här skinkan. Och då hittade vi så här 2 alkoholfria. En chokladhjortron, nej choklad, eller något sånt. Och en mojito glögg. Vi får se vad det blir, men någon i alla fall. Bara ha typ lite så här julmys. Det är ju på söndag i första advent, så det är verkligen, verkligen läge för det nu. Och nu har jag sett sig genom fönstren att typ folk har börjat ta in julgranar. Och jag vet, Felicia har tagit in den för typ 2-3 veckor sedan. Vi är inte där än.
Om vi ska ta in en riktig, så vi vill gärna att den inte dör innan julafton. Mm. Det var det jag började prata om. Jag har liksom energi nu ikväll. Det känns jättekonstigt. Jag skulle egentligen ha varit och tränat, men så var jag inte det. Det var onödigt för att det hade säkert gått bra idag. Det känns liksom... Ah, ja. Kul, alltså ni var så många som började följa mig efter förra bloggen. Så det är jag, eller det blir förra bloggen. Så det är jag jätteglad för. Så det är i sig, jag kommer fortsätta gilla det här. Nu fortsätter vi vloggen. Kolla här, alltså det blev så fint igår med de här. Så fint. Jag tänker de här får brinna ut och sen när vi har på söndag första advent så lägger vi nya ljus och så börjar vi om så ett och två och tre. Åh, så fint! Första december idag och jag har varit ute i grisarna. Och du har precis vaknat. Ja, ska vi tända dem här nu? Ska vi göra det? Du ser lite morgontrött ut faktiskt. Är du lite trött? Du är så rolig, Pixie. Ja, du är så rolig. Det är så roligt. Åh, Jespa. Vad tog jag rätt här hänga? Vad tråkigt att jag har liksom en bra hårdag för en gångs skull. Och så ska jag till frisören idag. Då kommer det att kännas extra jobbigt om det inte blir bra. Men jag hoppas att det inte blir för ljust. För att jag vill verkligen ha liksom mörka färg. Men lite ljusare. Åh, kul att komma. Så, jag håller på och fixar brynan nu i alla fall. Och så har jag provat ett nytt stick med rouge och highlight. Så rougen har jag liksom lagt som ögonskugga på läpparna och på kinderna. Så vi ska få bort det där. Och sen highlight lite här och lite där. Jag tyckte det var jättefin färg. Och så lätt att blanda ut då, och allting också. Nu ska vi se vad jag ska göra. Så här. Ja, alltså se nu hur fint. Alltså jag gjorde mitt hår. Jag är jättenöjd. Jag har provat ett nytt styck till ansiktet. En sån här. Med liksom rouge. En jättefin typ så här fin röd. Eller någonting. Rouge som är lagt på som ögonskugga på läpparna och på kinderna. Och sen på baksidan är en sån här min perfekt så här guldig champagne highlight färg. Alltså jag tyckte det var så bra idag. Kanske beror det på att mitt hår är så himla fint idag. Det får man väl tycka. Det var länge sedan sist. Jag ska göra mascara också. Och ska vi äta frukost nu och sen ska jag åka till. Okej, jag var tillbaka från frisören. Vi ser det lite fräschare, lite kortare. Det är inte liksom blont, för jag ville absolut inte vara blont. Morgonrocken. Kan jag gå på min telefon då? Nej, jag skulle ju göra så här. Ja, morgonrocken är på. Och det är så svårt att visa hårfärgen. Men, vet du, om ni ser att det glittrar till lite grann. För att jag sprang in på normal. Hoppas det inte blir copyright nu på Alibi Lida nu. Så man liksom bara så här drar ut sitt hår lite grann. Alltså här kommer jag liksom ha... Alltså jag kommer, alltså... missbruka det här. Hittade på normal. Och i kassan sa hon att de här kom ut liksom igår eller någonting. Det här, alltså... Jag köpte 4 stycken. För att när något går viralt på TikTok som är från normal speciellt, då är det borta på 2 sekunder. Jag köpte 2 silver och 2 lila. Men jag ska lägga in någon present också och sådär. Så att det är inte jag som ska använda alla. Alltså tänk på att ni gör bara dränka håret i det här. Åh gud, så härligt alltså. Nu kommer jag få vara glittrig hela helgen tills jag duschar mitt hår, men det gör ingenting. Vi är på väg till Pajala. Det var en marknad här i typ i Råne. Tänkte jag, men vi stannar på det.
Det var så mycket folk. Vi är med Pixie och det går jättebra när vi liksom bär henne i famnen. Då så här, hon kommer bara runt och tittar. Och liksom. Så det går jättebra. Så att vi nere på marken då blir jag mer rädd på en gång. Men det var inte det som var problemet. Problemet var att det var mycket folk. Och det var kö in till alla loppisar och allt sånt där. Så vi bara, nej, men vi drar och så åker vi hem istället. Eller, ja, typ bara. Så det är det vi ska göra nu. Eller tyckte du att den andra var finare? Nu är vi framme. Klockan 4. Det tog jättelång tid att åka hit. Jag vet inte vad vi höll på med, men nu är vi här och det är lite mörkt. Jag tror mamma har bakat bröd faktiskt. Gå, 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 gå! Hallå? Jag känner här hatten på sniskan. Ja, mamma säger att det inte är färdigt, men kolla här. De här hittade hon på loppis en gång. Det är lite. Och här är en match som somnar, men gud, det här var så gulligt. Oj, oj, oj. Och så satt vi i bilen igen. Det var inte så mycket filmande där. Verkligen ett jättebra kök. Jag älskar de här. Så fina. Och hallen ser ut som... Hej, kom och hjälp mig. Vi fick med oss som sagt massa grejer. Madrasser, kuddar, saker. Kolla här, så fina lampor. Ja. Och sådana lite grejer till. Julgranen till gårdshuset. Min packning. Innerkuddar, sängkappa till någon enkel säng till gårdshuset. Våra vinterkläder. Pall, likadan som den där. Fast den har mamma målat, så den här ska jag också ta och måla. Julgransfot i gårdshuset. Köpte jag på Elon. Den är 100 cm, eller är den det? Jo, 100. Så den är ganska stor, men jag tror att det kan bli fint i matsalen. Ja. Det är så lite små grejer som jag ska visa. Jag plockar upp glas och sånt. Jag tar på mig tofflorna.
bästa köpet. Ja, när man jag tände en eld här i brasan precis. Det gjorde jag inte alls. Den var körd. Se om det går på nytt då. Byter ut den här mot en lite mer riktig adventsstjärna skulle jag säga. Alltså kolla, den var så mycket finare. Nu vill jag ha en till fast betydligt mindre i köket också, så det ser lite likt ut i alla fall. Den köpte vi nu på Elon i Pajala, men märket är Maxlöjd, så går väl att hitta på typ Ica Maxi och lite olika sidor. Fint! Ja, på fixa slappen sen. Sen? Ja, den är i garaget. Men du kan ju bara hänga den åt kanten. Nej, men det finns, du måste sätta upp en skruv så att den sitter fast där. Jag har en liten spik. Kolla här så mysigt. Lite apelsinklyftor, lite skinka. Vi gjorde en till idag. Julmust, julkalendens dagens avsnitt. Den här, vi tappade den lite upp och ner så det var inte så bra. Men... Ni smakar så smeten, den var väldigt god. Valmo och citronkaka. Glögg ska vi fixa också alldeles snart. Okej, nu ska jag iväg på jobbmiddag. Det får bli ett snabbt byte. De här gick faktiskt tyvärr sönder, så jag måste snabbt skynda mig till ovan på storhällen om jag hinner. God kväll, dags att göra ett avslut till den här vloggen, ser ni. Vi pratar en stund, det är faktiskt tredje advent, så det har gått lite tag. Jag var lite seg på att få ut den här. Men ja, nu är den ute och nästa vlogg blir längre. Den här har varit lite, jag vet inte vad som hände, den har varit jättekort. Och jag är jättetrött, det är söndag kväll och vi har typ haft lite stressigt hela veckan och helgen. Men ja, jag hoppas ni får en bra nu julvecka som kommer. Det är ju julafton om några dagar. Ja, god jul på er och så får ni ha det bra. Vi syns igen i nästa. Hej då! Jag ska försöka få ut den om bara några dagar, men vi får se. Hej då!